Hur många procent är KDKPI från år 1980 till 1985? Vi börjar med det att vi ska titta på hur man löser förändringen. Det finns två sätt att ni kan göra genom att titta på förändringsfaktor. Förändringsfaktor är nytt värde dividerat med det gamla värde. Så till exempel om vi pratar 1980 och 85 så skriver vi här 153,8, den som är ny. Dividera med det gamla värdet 100 så får vi 1,538. Det här är förändringsfaktor så det betyder från 100 till 153,8 ändå. Så det är så lätt just nu därför är det 100 som är nämnare. Det kan hända att det blir inte så i framtiden, dina uppgifter. Eller det ett sätt också är att ta förändringen istället. Så förändringen är skillnaden. Dividera med det gamla värdet. Så till exempel nu vi har mellan 100 och 153,8. Skillnaden är ju 53,8 genom 100. Som jag sa. Det är lätt just nu, därför det är 100, alltså 0,538. Då är det 53,8%. Här, om vi fortsätter här nära, jag glömde att säga det. Att om vi har 153,8, så trä med 100, så får vi 53,8% ökning då. Så om jag skulle skriva här nu, 53,8% ökning. Okej. För B, det är lätt att göra det. Vi slipper göra den som vi har gjort med A. Därför vi vet redan, därför att det är 100 som är nämnare. Så det räcker att ta skillnaden mellan åren då, denna gången. Men kom ihåg att du får inte göra det när nämnaren är inte 100. Okej, så 2005, här är vi nu. Så skillnaden mellan det, så har vi 280,4, subtraherar med 100, är lika med 180,4. Så har vi här 180,4% ökning. Och vi ser är ju 2017. Då tar vi exakt samma som vi har gjort med B då. Sina då. Då har vi 322,1 subtraherat med 100. Så har vi 222,1. Så vi har 222,1% ökning.